Jag kommer inte ihåg. Fan, jag blev distraherad för det var en sån där. Looks like a regular old stump with the same red flowers that grow all over the forest. I can't pick that up. Det var bara... Back, left, right, tycker du. Okej, vi fanns av left. Right. Back är det. Då är det där, men... Just a regular old stump. Där är någonting med någon av de här. That doesn't seem to work. I can't move it. Okej. Där var det då. Back. Sen är det right, left, back. Då börjar vi. Right. Left. Back. Nu är jag så vilse här inne så jag hittar aldrig tillbaka igen. Jaha. Jag har ju faktiskt hittat ett litet annorlunda ställe. Men kan skatten vara här? X marks the spot, sa de väl. Så att då ska det väl vara ett kryss på marken. Men här var inget jävla kryss på marken. Aha! X marks the spot. Fan vad dåligt. Vi ska bara kolla på den här plankan och det först. The legendary lost treasure of Malay Island. Vad till? Nej, vad dåligt. History has delighted thousands of would-be pirates and their families for generations. Remember, there are other pirates on this island. So go easy on the treasure. Leave some for the next person. Oh, ja. Fan, jag tyckte jag var lite. Here lies treasure of such unimaginable wealth. Well, you'll just have to dig it up to believe it. Dig it up to believe paid it. Paid for by the Malay Island Chamber of Commerce. Okej, någonstans här i skogen, jag hittar bara inte det nu. Så är det en stubbe. Och eller ett hål. Tittar man ner det hålet så sticker man upp huvudet i ett annat spel som LucasArts, eller vilka det är som har gjort Monkey Island, som de har gjort. Och det är det här Loom som ni kommer ihåg från första avsnittet. Ja, men då... X marks a spot. Looks like a big plus sign. What could that possibly mean? Aha, vad du är clever och inte. Nej. Nu ska vi se. Use the spade with the... Well, this shouldn't take too long. Ska jag slänga min lilla lapp? Hours pass. Jävla hastighet. Hey, I think I hit something. Oh boy. It's a t-shirt. Not my size, but a nice one nonetheless. Well, I guess I should put all this dirt back now. Du är så artig, Guybrush. Du är så... More hours pass. Duktig. Så, då har vi en t-shirt. Use. Oh, it doesn't fit. Nej, men jag vill ju titta på den. Nu ska vi se här. Var är där? I found the treasure of Malay Island and all I got was this stupid t-shirt. Så, okej. Hur hittar vi tillbaka härifrån nu? Det är inget ställe att gå på förutom. Jag hoppas vi hittar ut snabbt. Jag slängde ju lappen med instruktionerna nu. Var fan kommer jag ifrån? Gött. Så, snabbt ner till staden så att det inte är någon som anfaller oss. Så ska jag försöka komma på nu. Vi har t-shirten och vi har t-shirten. Vi har klart skatten, vi har klart Swordmaster. Då var det stjäla någonting från Mansion som var kvar. Jag måste skaffa en popfilter till min mic. Jag sitter skitlångt borta från den nu. Men det fungerar ju. Ja, då ska vi se. Hur kan jag stjäla någonting från Mansion?
Jaha. It's some sort of meat or meat-like substance. Alltså, blomman försvann. Ja, jag tänkte om det var någon giftblomma till de där piraya-pilarna. Men genväg. Men jag vet inte, det försvann bara så att, men det står ju på köttet nu ska jag säga. With condiment, vad fan det nu betyder. Oh jävlar, det var nästan jag höll på att klicka utanför spelet. With condiment, jag är lite osäker. Oh, vi måste hitta en sån breath mint till honom också, där sitter fängelset. Han ville ha någon han hade dålig andedräkt, halitosis eller vad fan det heter på engelska. Deadly piranha poodles. Oj. Ja, kan jag... Ja, bort... Ljus, kött med hundarna. Var det så jävla lätt? Important notice. These dogs are not dead. They are only sleeping. No animals were harmed during the production of this game. Åh, de är så jävla bra. Och de har till och med gjort en sån där, ja. Fan, vi älskar detta spelet. Ooh. Vi sparar här för att... jag för mig att det är lite struligt här inne, jag vet inte. Jag vill ju inte bli påkommen med att göra saker som jag inte ska göra. A priceless Ming. Ta den då. Nej, jag ska ta en sak, men jag kommer inte ihåg vad det var jag skulle ta. Okej. Alltså egentligen ska jag ju spela den i det här läget för att kunna använda dem snabbt och ha bra överblick över mina saker. Men vi kör väl här. I don't recognize the man, but that looks like the dog in the bar. Huh. För att I can't pick that up. Tar vi sönder skiten då. That doesn't seem to work. Okej, jag glömde helt bort vad jag pratade om. Så att, sorry. Jo, det var väl att det var, där är inget tal eller sådant när jag kör i klassiska läget. Uh-oh. This looks like a job for Fester Shinetop. Nej! Ooh. I better leave this here. Hypnotize. Vad fan, nej, de kollar ner till vänster. Push. Det är inte jag som gör någonting nu, utan de gör allting själva. Look at, va? En yak. Big ugly hairy yak wearing some wax lips. Push. Yak. I can't move it. Pull. Vad håller han på med? Staple remover. Use staple remover on yak. Oh jam! Jesus. Walk the books. Jag gör ingenting. Pick up manual. Va? I need this. I need, va? I must be nuts. Och så hoppar han in igen, va? Varför, va? Pick up, va? Nej! Fuck! Gophers! Gophers. Gopher repellent. Gopher horn.
Vad fan pågår egentligen? It's beautiful. Nu missar jag vad han tittar på. Open lock. I can't open it. Det här var någon kista eller någonting. Uh-oh. Vad gör du? Pick up. Heavy share. Ow! Sheriff. Damn. That should hold him for a while. Oof. If only I had a file, I could get the idol. En file, alltså fil, jag vet inte.